organisationer här på plats i Sälen på Folk och Försvars rikskonferens. Och en av de organisationer som finns representerad här är Veteranförbundet. Och nu har vi på ingång här ordföranden Sverker Göransson. Välkommen. Tack för det. Trevligt att se dig här. Du var också Sveriges ÖB 2009 till 2015. Stämmer var det. Ska du börja med att berätta, vad är Veteranförbundet? Veteranförbundet är en förbundsorganisation som samlar som intresseorganisation alla veteraner, civila, militära, kvinnor och män. Mm. Och grunden är att de har varit ute i internationella insatser. Och vad kan det vara, röra sig om för internationella insatser då? Ja, precis som du har hört om här på konferenserna, så militära insatser i Mali, Afghanistan, Balkan tillbaks i tiden, eller räddningsinsatser från och polisinsatser och kriminalvården, så att, och Folke Bernadotte som också finns här. Så det finns ju ett brett spektrum av svenskar som har varit ute i olika former. Mm. Hur många handlar det om? Ja, alltså, där tvistar de lärde lite grann hur många. Ibland säger vi att ungefär 100 000 svenskar har varit ute. Jag skulle säga någonstans mellan 75 och 100 000. Och det är viktigt att komma ihåg. Alltså, där är nu utifrån Försvarsmaktens register över 54 000 i livet i Sverige som är veteraner i det perspektivet. Och är de med i förbundet också då? Alla är ju inte det tyvärr, men och därför tar jag detta tillfället att alltså, de borde vara med. Mm. För... Varför då? Vad är er viktigaste uppgift? Vad gör ni? Jag arbetar ju tillsammans med förbundet för att samla veteranerna och genom kamratskap ta hand om varandra. För det är väldigt mycket det är frågan om, att tänka medmänsklighet, som jag har hört ungdomar säga här, att ta hand och hjälpas åt. Och det gör man ju bäst om man kommer tillsammans. Och sen, ju fler vi är, ju bättre förutsättning har jag som ordförande också att driva mot politiken, så att veteranpolitiken kontinuerligt utvecklas. Och det har ju hänt mycket de senaste åren, men det behöver ju hända mer. Mm. Du, vad har du själv för erfarenheter då av internationella uppdrag? Ja, totalt sett har jag varit ute i nästan 6 år. Och flera år i USA, både som attaché och som skolelev. Och jag var där under september, 11 september till exempel. Men sen var jag på Balkan under kriget i första FN-insats och sen NATO-insats. Så att, jag har lite spridda skurar av olika sorter. Mm. Och det bestående minnet är, ska jag säga, alltså, kamratskapet som blir en sån insats där man liksom riskerar livet är oerhört stark, och den lever du med resten av livet. Mm. Hur viktig är Veteranförbundet där då? Jag säger att det är oerhört viktigt, för det som är gemensamt det är ju att alla delar den upplevelsen. Mm. Och i huvudsak mår alla veteraner bra, och därför säger jag, och det är ju det politiken också har givet erkänsla för, det är en tillgång för samhället, de här människorna som har varit ute i de miljöerna och lever tillsammans och kan åstadkomma resultat i samhället hemma också. Mm. Så att, men vad är det för slags hjälp man kan behöva när man kommer hem då efter en sån här lång utlandstjänstgöring? Ja, dels behöver man föreningarna och förbundet, för där kan jag dela med mina kamrater samma upplevelser och prata om det, och vi förstår varandra. Men sen är det ju också i allt sånt här så kan man råka ut för olika traumatiska upplevelser eller fysiska händelser och skador. Och det här måste ju vi i samhället ta hand om. Och dels i den reguljära sjukvården, men också på andra sätt när det är speciella traumatiska upplevelser. Mm. Och en del är ju väldigt traumatiserade, andra inte alls. Alltså, hur skiljer sig behoven? Nej, och där vet du ju inte från början, för jag kan ju komma hem därifrån och det syns inte på ytan och det syns inte från början, utan det kommer... Alltså trigga så att säga något år senare. Och då, vad kan det vara som triggar igång då? Ja, det är ju bilder där du har haft upplevelser som är svåra att smälta, som du lever med. Alltså, tänk dig själv om du har sett en människa bli överkörd i trafiken. Tänk dig själv om du har mött människor där ute, varit i strid själv och sett folk stryka med på det. Och de bilderna försvinner ju inte, och då ska man på något sätt leva med dem. Och då behövs det ibland... Alltså samtalshjälp, och därför finns det nu sedan några år i Uppsala något som kallas för veteranmottagning på Uppsala akademiska sjukhus som är specialiserade på det här. Och det är ju ett exempel på hur vi har utvecklat vår förmåga att ta hand om konsekvenserna av det här. Mm. Samtidigt när jag säger det, jag vill betona, huvuddelen mår alldeles utmärkt, men vi måste ju kunna ta hand om allihopa. Men hur är synen hos allmänheten då på veteraner? Ja, så backar vi bandet och går tillbaks till de fantastiska människor som var i Kongo på den tiden. När de kom hem så var det i princip 20 kronor i handen och ett paket cigaretter. Tack för din insats. Och där var ju många som inte mådde bra. Och det sköttes, för att prata klartext, kass. Till idag, där vi har skapat system för att göra hemkomstsamtal och väldigt mycket mer organiserat och på ett bra sätt.
Men samtidigt så måste man hela tiden följa upp vad är det för händelser de har varit i och därmed anpassa lite vad man gör vid hemkomst. Men det har blivit väldigt mycket bättre och det har ju också respekten för veteraner i samhället har ju förändrats till det positiva. Fast om man tänker USA till exempel, där pratas det ju otroligt mycket om veteraner. Det är ju inte alls samma omfattning här. Nej, men alltså på ett sätt ska man naturligtvis ta allt det goda från det som andra gör också. Mm. Samtidigt så är jag lite försiktig och säger att vi ska inte alltid jämföra oss med dem. För vi är naturligtvis svenskar och ska vara svenskar. Men upplevelser av traumatiska händelser och konsekvenserna av det, sånt kan vi lära oss av dem. Mm. Men det jag därmed skulle vilja att vi kopierade ännu mer, det är ju som jag sa, veteraner är en tillgång för samhället. Och samhället hur ska då? Hur skulle man använda dem? Alltså, när de har jobbat i lag i svåra miljöer så kan man naturligtvis omsätta det i olika former av verksamhet i Sverige. Men vem också. Är det som ska ta ansvar för det, menar du? Nej, jag menar att samhället ska se det som en tillgång och inte betrakta någonting som man ställer åt sidan. Mm. Och det har ju kommit mer och mer företag som rekryterar människor för man vet dels att de har gjort militärtjänst, dels att de har varit ute i sån här miljö. För de är duktiga att ta hand om varandra och leda människor när det tar emot. Mm. Det kom ju en veteranutredning för några år sedan. Hur bra har det funkat? Vad har det inneburit? Nej, alltså det var oerhört välkommet att den kom. Och den kom ju i två steg för att dels strukturera verksamheten men också markera den här stoltheten och respekten för veteraner att börja ta hand om systemet. Mm. Och därav kom ju veterandagen 29 maj. Ett nationellt monument vid Sjöfartsmuseet i Stockholm och det firas varje år och från så sent som i fjol så blev det ju allmän flaggdag också. Vad har det betytt då? Nej, men det är ju att visa respekt och erkänsla. Ja. Så det blir ju, och det är viktigt alltså? Det är oerhört viktigt. Ja. Ja, men tänk efter själv, alltså respekten för att man gör ett bra jobb. Det spelar ju ingen roll om du är i näringslivet eller du är i en sån här insats. Som soldater och sjömän eller för den skull räddningsmänniskor som där ute inte känner att vi har respekt och uppskattar deras jobb. Då blir det väldigt svårt att rekrytera fler att göra det. Och det är ju samma sak när du pratar om rekrytering till Försvarsmakten idag. Om vi inte betraktar det som ett nationellt intresse som är viktigt och allt från statsminister och regering säger så, så kommer Försvarsmakten vara utmanad att rekrytera hela tiden. Det har ju vänt nu, för nu låter det helt annorlunda än vad det gjorde för ett antal år sedan. Vad saknar ni då av uppskattning och vad ska jag säga, stöd från samhället? Nej, alltså, man kan alltid önska sig mer av allting. Och jag tror en viktig fråga är ju, vi har valt i det här landet en veteranpolitik som omsluter alla, militära såväl som civila. Vi måste få till lagstiftning för de civila veteranerna på samma sätt som det finns för de militära. Så att de är ett livslångt skydd. Vi måste få sjukvården i hela landet att fungera så att när veteranmottagning till exempel remitterar till ett annat landsting så ska de ta hand om det också. Tack så mycket Sverker Göransson för att du kom hit nu.